piss on his grave. Det var du inte ha med. Vad sa han? I'm so sorry. Oh. Fick du med det? Nej, säg det igen. Säg det du sa. Säg det roliga du sa. Jag såg inget. Det är så, jag det är så bara du skrattar åt. Vi kör den där lätta nu. Men du, den lär ju aldrig ens komma in i högtalaren. Nej, det är ju inte meningen heller. Här är du. Jag älskar biffa. Det gjorde jag redan innan. Men jag älskar lite till nu. Det måste jag hålla med om att du gör faktiskt. Var du bra nu, Henke? Ja, äntligen. Titta. Äntligen. Vad grejer vi har. Och ingen kan spela. Och ingen kan spela, men det var som någon sa. Kompensera med grejen. Nej, det var det vi hörde. Att filosofin för den här skivan är att vi ska ha så jävla bra grejer. Det ska vara perfekt. Så att vi inte kan skylla på det i alla fall. Ja, det är bra. Så ska vi bara hitta en feelingpiran. Är det bara den nu? Känker du inbyggd den? Hallå Michael! Du spelar lite bättre! Vi är på G, va? Eller vi är på väg? Vi The wheels are in motion. Det är så jävla. Ja, the wheels are in motion. Det här är så här är drömmen för fan varje gitarrist tror jag, och att stå och bara pilla och syn bara att det är en basist och en trummis med där som inte tycker det är lika kul. Det är ju bara en färdig platta, va. Lägg de jävla skitgitarrerna nu så att det blir klart någon gång. Precis. Jimmy är på min sida i alla fall. Det är nu vi går in i den viktiga fasen på skivan. De där grejerna som folk bryr sig om, nämligen gitarrer och sång. Vad var det här då? Den var faktiskt jävligt fräck alltså. Det är en... ja, jag vet inte exakt vad det är, men det som vi kommer använda den för, det kommer nog att köra den mycket på solon. Det funkar som när man ställer den wowa i ett visst läge, så man kan väl säga att den är... Vi ska väl ha den ungefär så här. Okej. Okay. För alla geeka gitarrister där ute. Ja. Här är ett bra läge. Så. Hur lägger ni den då? Mot den då? Ja, eller? Typ så. Så kan Roberto stå med fingrarna under så. Ja. Det hinner ju. Men nu ska vi testa hans gamla... Se. Kolla här. De här är så gamla så att det finns inte... Man måste, de går bara på batteri. Det finns ingen jävla ström. Det här är fan med old school rock. Så nu ska vi se. Jag ska byta här nu. Så att man känner att det är lite strömfaran där uppe nu. Så att jag blir lite rädd. Jag är livrädd. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag backar lite bara. Det känns goda.
för första testinspelningen då för Guran. Kör jag det? Nu ska vi gå och titta när mina små barn lägger sång. Ja. Nej. Men är du det minsta osäker så kom det. Ja. Jag måste ha på min lilla keps nu. Okej. Okay. Det ska vara snygg. Annars blir det lite bra. Okej. Okay. Du får inte snacka bugget nu när jag ska vara rå. Ja, nu kör vi! Är de tajta nu då? Gött. Också. Jag har ett plecke. Ja, jag vet det. Great den här picks. Den här var perfekt. Den här var perfection. Den var bästa jag gjort idag. Ja, förmodligen var det. Har du slipat den nu eller? Ja. Jag fick dra till den. Perfekt. Jag tar jag det. Nu ska jag sluta rulla med den. Jag lovar. Jag ville spela här lite för ändå. Det gick inte. Så det är Alex. Så det plötsligt var det på. Jag vågar inte. Jag kom